Hej kompisar! I den här videon så tänkte jag prata lite om hur jag skulle vilja förändra vår garderob i spelet. För att jag har Sneaky Dragons klubb outfit på mig, för vi hade klubbmöte igår. Och nu så tänkte jag att jag ska göra en ny outfit. Och jag funderar på vilken häst jag ska ta, men jag tror att det blir Maisie kanske. För jag har levlat klart min senaste jag ser på Levelup, vilket var Malin. Och då tänkte jag att vi ska ta alla grejerna här. Och sen så tänkte jag, under tiden som jag försöker göra en outfit, så ska jag berätta hur jag skulle vilja ha det i min garderob. Så vi tar Maisie. Sådär. Alltså jag älskar nästan så mycket, jag tycker det är så fin. Jag har så sparat lite på den för att inte levla klart den direkt. Jag tycker den är så gullig, den är så rolig att runt på. Hur som helst, så här ser det ut nu. Ja, alltså det här är, jag har inte plats, det är därför det ligger huller om buller. Det här är ju mitt största problem. Så jag tänker jag ska rensa min väska lite samtidigt som jag berättar hur jag skulle vilja ha det. Börja med att slänga ut alla växter. Alltså jag vet, jag plockar dem liksom i farten. Inte lika mycket nu som jag gjorde förut. Men jag tar dem ändå när jag springer förbi. Jag tror att det har blivit typ, alltså lite av en dålig vana, helt ärligt, att bara plocka växterna. För jag behöver dem verkligen. Alltså jag behöver dem inte. Men vi börjar med att slänga ut alla växter så att jag får lite mer plats. Den där kan åka ut också så länge. Så att vi får platsen här. Har du skor på dig? De där kan vi kasta. Ja, du hade ju redan skor på dig. Okej, nu ska vi se här då. Vi tar ut dem där också. De kan ligga. De får ligga där. Så att vi har så mycket plats som möjligt. För jag ska inte använda det där just nu. Alltså på klädfliken är det ju, alltså ni ser, vi kan visa alltihopa så här. Det finns inte plats. Det är inte bara där att det är liksom, ja, men lite dåligt med plats eller så, utan det är helt fullt. Och jag har sålt saker i omgångar. Men nu har jag liksom kommit till den gränsen att nu får jag börja sälja saker som jag verkligen vill ha kvar, men som går att köpa tillbaka om jag ska kunna få plats med något nytt. Alltså ni ser hur mycket jag har, alltså klädmässigt, som ligger i väskan som jag inte ens kan lägga ur, för att det är så fullt. Men bland hästsakerna, alltså där har jag inte riktigt lika dåligt med plats. Det är mer att det är, jag skulle behöva större flikar, alltså till exempel till, ska vi se, tränsen. Visst, jag kan flytta på dem och så, och sortera lite, men det känns så här, alltså det känns så, jag vet inte, jag har ingen motivation alls till att städa typ och sortera i garderoben, för att jag vill bara ha mer plats. Alltså jag vet inte, det känns så, inte onödigt, men ja, jag vill bara ha mer plats. Sadelväskorna, alltså jag tycker ändå inte, alltså det är många gånger jag väljer bort att plocka ut en sadelväska när det är så här, men alltså vid högtider och liknande. Men ändå så är det alltid fullt där. Jag tycker jag har sålt i omgångar. Nu har jag hade en, ja men där kanske. Nej, så ligger det ett par benlindrar. Alltså jag hade ett system här i början när bootsen kom. Det hade liksom alla som har boots bara fram. Och sen benskydd, de var på ett ställe. Och sen de som bara är benskydd, alltså de var på ett ställe. Men sen så, jag vet inte vad jag gjorde, men alltså mitt system fallerade. Så nu ligger allting slängt huller om buller. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra för outfit. Alltså det känns som att jag har sett så många springa runt med den här hästen med, alltså den här det gröna sättet, det här med det olivgröna. Och det är jättefint också, men jag har redan använt det på en annan häst. Så jag känner att jag skulle nog vilja ha något annat kanske. Men jag vet inte riktigt vad. Alltså jag köpte ju grejer på Ryttarfestivalen och slängde alla på samma ställe, har jag för mig. För att jag inte orkade sortera allting. Eller var det kanske, nej, här ligger allting. Alltså. Ja.
Jag tror faktiskt att den här hästen skulle kunna vara gullig i det här också. Om vi tar... Om vi gör sådär. Vi tar den. Och sen så flyttar vi på grejerna här. Jag vet inte vad jag ska göra av det här. För att, alltså, det får ju inte plats i min garderob. Och jag vill inte behöva sälja mer saker. Alltså, absolut. Jag kan gå och sälja grejer som jag kan köpa tillbaka sen. Men jag vill liksom inte behöva sälja saker när jag tycker om för att kunna köpa andra grejer. Jag tycker, alltså det känns liksom så här. Ja. jag tror att vi vill ha en hoppig outfit. En hoppig, det är ett ord nu. jag är lite ledsen för jag skulle vilja ha boots till de här också. Så jag tror att det blir de, tror jag, om vi ska ut och hoppa och ha oss. jag ska hitta, det där ska vi inte ha till, men jag ska sortera in det här också någon dag. Alltså just nu, jag känner bara sån, så fort jag tänker på att sortera i garderoben och hålla på, så känner jag liksom bara, nej, jag orkar inte. Jag har ingen motivation till det. Alltså då är jag ändå en person som tycker om att ha ordning och reda. Alltså det ska vara sorterat, allt ska ligga på sin plats liksom. Men just nu känner jag bara att, nej. Jag orkar inte. Alltså det känns så omotiverande att sortera garderoben. Men hur som helst, det som jag skulle vilja ha till garderoben, jag tar bort min sadel bara. Vi tar... Det är väl inget grönt på den här? Jag tror vi har diskuterat det tidigare. Nej, vi tar den sadeln. Det främsta jag vill ha i garderoben, det är ju mer plats. Men sen så skulle jag även vilja ha, alltså lite... annorlunda med hur saker och ting läggs i garderoben, eller vad man ska säga, alltså platserna som de hamnar på. För jag skulle vilja ha jag vet, alltså de här ja men accessoarerna, alltså örhängen och vad har vi mer? Maskerna och det här. Alltså jag skulle vilja antingen lägga det i sak, den här sakfliken. Eller att de på något sätt hörde hemma bland sminket och håret. Alltså allt sånt istället. För att det ska ligga i garderoben med kläderna. Så det här får bli min outfit. Jag tänkte jag ska visa. Här inne har vi ju ett sminkbord. Och för mig så är det logiskt att om man har smink och... Alltså vi har ju våra hår här. Det är kanske inte riktigt som man brukar veta att vi skulle ha en så här... Jag antar att våra karaktärer har peruk. Jag vet inte hur det här annars skulle gå till. Men jag tänker att vi skulle ha liksom som hyllor med såna här huvuden i frigolit. Typ. Jag vet inte om de har något speciellt namn. Men sånt som man liksom... placera sin peruk på när den inte används. För att den ska hålla formen, antar jag, och lätt att kamma och sådär. Alltså typ sådana. Det kanske skulle se lite, jag vet inte, läskigt ut om de skulle vara här inne i hörnet. Nej, men jag tänker, här har vi våra smink. Och våra hår. Om man nu har köpt smink och hår. Alltså annars har man ju ingenting här, men det är väl ganska logiskt. Alltså jag hade liksom önskat att vi skulle ha en tredje flik här som hette accessoarer och en som hette masker. För att... Alltså jag tänker typ att om man håller på och sminkar sig, eller fixar håret kan vi säga att man gör här, tar man inte på sig sina smycken då? Eller har man dem i garderoben? Jag vet inte, jag tror att det här är väldigt olika hur man... hur man gör som person. jag till exempel har inte mina smycken varken i... Alltså jag brukar stå i badrummet och sminka mig. Eller i min garderob. Utan jag har mina smycken i mitt datorrum på ett så här... Jag vet inte varför jag har dem där egentligen. Alltså det är sjukt opraktiskt, så jag borde nog egentligen flytta upp dem till min garderob. För det känns som att jag hade nog kommit ihåg dem mer ofta då. För att det är väldigt ofta som jag så här... Ja, men om jag ska göra någonting och så har jag liksom så här fixat i ordning mig lite och så bara, ja men nu är det bra så här. Och sen så inser jag efterhand att om jag skulle kanske ha haft ett par örhängen till. Men då är de kvar i mitt datorrum. Jag vet inte varför jag har dem där. Nej, men alltså jag känner att jag personligen hade nog hellre haft sånt här inne.
bland smink och frisyrer och allt sånt här. Och jag hade också önskat att, nu handlar det inte här om garderob, eller det gör det väl typ lite grann. Men jag hade önskat att det här utrymmet ändrades. Alltså så att vi kunde, men jag vet inte, alltså bara... Det här är liksom inte hemtrevligt, det här är inte mysigt. Alltså det ser absolut fint och städat ut, men det är liksom inte... Det här är story of my life också. Hur når vi den där? Det är alltid så när saker står långt upp. Det är därför jag älskar vårt hus som är byggt på typ 1800-talet tror jag. Alltså papperna på vårt hus som finns, alltså det här är helt off topic, men... De papperna där det står att någonting är byggt på vårt hus är utbyggnaden på vårt hus. Och den är byggd 1926 tror jag. Men första gången de nämner vårt hus som en egen gård är på typ 1850-talet. Så att ja, det skulle komma till äldre hus, inte lika högt i tak. Jättebra, här når jag faktiskt nästan allt på alla hyllor. Där inne, not so much. Hur som helst, så att det är det första jag skulle vilja ändra på. Jag vill ha bort alla... Jag kan visa dem. Men alla masker och alla örhängen och alla glasögon. Alltså här är någon som är jättelycklig. Här, jag hade ju haft 2 fulla flikar att använda. Alltså till och med mer, för här ligger ju glasögon och så. Alltså typ, med såna här grejer. Den här är från Camp Western förra året om någon undrar. Men jag skulle liksom ha så mycket mer plats om vi bara kunde... flytta bort det. Då hade ju det här alltså lätt fått plats i garderoben. Sen så skulle jag vilja ha lite nya funktioner. Men vi kommer till dem. För att det första jag vill ha är större flikar. Alltså gärna fler flikar också. Men alltså större flikar. Jag vill ha en flik där jag har alla ridhjälmar. Och då ska alla ridhjälmar... Nu får ju alla mina platser. Men alltså, jag tror ni förstår. Jag vill ha bara ridhjälmar i en flik. Och den ska vara liksom... gärna dubbelt så stor som den här, alltså neråt så var, liksom, jag förstår inte varför det skulle vara negativt att vi fick mer utrymme i flikarna. Alltså jag förstår ju om det är så att det är svårt att koda det, men alltså det är det, jag tror inte att någon skulle bara nej, jag vill inte ha en sån stor flik. Och om det skulle vara så liksom, använd inte resten då bara. Så jag skulle vilja ha mina ridhjälmar här först, bara ridhjälmar, inte kepsar och sånt. Sen skulle jag vilja ha mina kepsar. Och, men jag tror kanske ridhjälmar och ridhattar. Alltså, eller, nej, vi håller oss till ridhjälmar här bara. Sen tar vi nästa flik och där ska det vara dressyrhattarna, de här höghattarna som jag har. Alltså sådana här. Den här heter i sig brun västernhatt, men jag tror ni fattar. Och sen så skulle jag vilja ha mina hattar, alltså mina västernhattar. Vilket jag inte hade en enda här när jag väl skulle visa er. Men alltså sån här hattar. Och sen, för det skulle liksom vara, men vi behöver fler flikar, vi ska ha massor av flikar här nu. Så att det ska liksom vara först ridhjälmar, sen västern och dressyrhattar. Sen här skulle det vara typ, ja men kepsar och alla de här andra hattarna, alltså mössorna, alltså ja. Eller jag vet inte riktigt hur jag skulle sortera. Jag kanske inte riktigt tänkt igenom det här. Och sen så skulle jag vilja ha långärmade tröjor eller jackor. Och det är liksom min dröm att ha, så att jag kunde ha alla, ja men tänk alla liksom såna här tröjor som inte riktigt är, alltså jackor, utan bara vanliga långärmade tröjor på en egen. Och allt skulle finnas där. Sen skulle jag vilja ha jackor på en och kavajer på en och t-shirtar på en. Alltså istället för att behöva västarna kunde få vara med jackorna kanske. Men jag vill liksom bara ha allt i en flik, eller varje sak i en flik, för att det skulle vara så mycket lättare att hitta. Nu har jag slängt en väst här mitt bland allt andra. Men, alltså ni ser ju, det är för att det har liksom inte funnits plats, så att jag har så här gett upp ordningen. Här är alla mina högtidsgrejer, det är därför de ligger. Jag vet inte varför de här har blivit så buggade. De ska absolut inte se ut så här egentligen. De ska liksom vara... Ja men just de här ska vara helröda. Och sen längst upp ska det liksom vara vitt. Så jag vet inte vad som har hänt med dem. De har varit buggade jättelänge, så jag antar att de inte tänker... De ska typ se ut som de här. Jag antar att de inte tänker fixa dem. För att de har varit sådär så länge. Men det här, jag har liksom inte känt att det är värt att trycka in det här någon annanstans. Sen så ligger en random keps här, mitt i alltihopa. Jag vet inte. Alltså, den matchar typ min outfit. Jag såg den nu, alltså det rosa på den. Men hur som helst, alltså jag vill bara ha större flikar med mycket mer plats i varje flik, så att jag kan ha en
kategori per flik liksom. Och sen skulle jag vilja, alltså alla klänningar skulle vara tillsammans, alla linnen skulle vara på en, alla t-shirtar tror jag har pratat om. Alltså mina, här är en sån här grej som jag har sålt så mycket av. Alltså jag har sålt så många handskar. Men sen har det varit så här, alltså nu kom det ju de här till exempel under vårfestivalen. Eller ryttarfestivalen. Och jag tyckte de var jättegulliga, så jag ville ju ha dem. Men var ska jag lägga dem? Det finns ingen plats. Här hade jag liksom velat kunna ha så stort att jag hade kunnat sortera först efter färg och sen även efter modell. Det har jag ju tvivlat i. Alltså det kanske är väldigt otydligt. Men här, det, ordningen som var en gång var att det var liksom svarta, bruna, sen ja, vita och sen andra färger. Och sen var de här i liksom, de, nu ligger de där i för sig fel. Men de här som är liksom lite tunnare ridhandskar och sen här är så här grövre handskar och tumvantar. Det är också så här, alltså jag hade velat kunna sortera med lite mellanrum emellan, för jag tror att det hade gjort att det underlättade mycket för att hitta saker, om det var så att man kunde ha liksom, ja men först de tunna vantarna och sen mellanrum och sen de, alltså så. Samma sak med skorna, där hade jag velat kunna ha, nu har jag för sig mina ridstövlar här, men jag hade velat kunna ha, ja men till exempel såna klassiska ridstövlar och kanske boots i en, och sen ha lägre skor och ja, men jag, alltså sneakers och såna här sandaler heter det kanske. I en egen liksom. Så att de fick vara tillsammans. Jag är så glad att de slutade ge oss såna här skor i typ varannan uppdatering. Eller inte uppdatering, men i belöningar. Vi fick de här så många gånger. Ett tag så fick vi såna här skor så ofta. Och jag tycker de är fina, absolut. Men det är bara att jag använder dem typ inte. Hur som helst, samma sak här. Alltså jag hade velat kunna ha alla shorts och alla, men alla jeans kanske igen tillsammans. Här ligger det. Alltså det är verkligen så här överallt, det ligger grejer ihop kastat som inte var plats någon annanstans. Alla kjolar skulle vara på ett ställe. Alltså kjolar och klänningar kanske hade kunnat få vara i samma eller så. Och här är också så här, alltså midsommarkransarna, det är ju inte riktigt en accessoar. Utan det är ju samma som en hatt eller så. Alltså med accessoarer så menar jag allt som går att sätta i den här fliken. Där det bara står, alltså inte... vad står det där om man tar av hjälmen? Nyfiken. Huvud, okej. Okay. Det var inte mer intressant än så. Men den här, alltså där du sätter ja, men masker, glasögon, mustascher, örhängen. Det är också en sån här grej. Alltså att... Det vet jag att väldigt många som... gjorde betatestet, eller som gjorde betatestet, som fick vara betatestare samtidigt som mig. Vi hade en liten så här chatt där vi gick igenom vad vi hade skickat in för feedback, och det var så många som hade skrivit att men, vi vill kunna ha två accessoarer samtidigt, alltså till exempel en mustasch och ett par glasögon, men det verkar inte som att de, jag vet inte om det är någonting de jobbar på till senare kanske. Men jag vill bara flika in det att jag hade också tyckt att det var amazing om vi hade haft en till liten flik där. Men hur som helst, alltså ni ser ju det. Ja, och så kommer vi till de här kaosiga flikarna. Okej, de funktionerna jag skulle... Alltså, jag skulle bli så lycklig om vi fick dem. Jag vet inte ens vad jag skulle ta vägen någonstans. För det första så skulle jag vilja ha en sökfunktion. För jag vet till exempel att... Ja, men vi säger att jag vet att en sadel heter Ebenhoftlts färgad hoppsadel. Eller lavendeldrömmar, dressyrsadel. Men jag hittar liksom inte riktigt den. Då skulle jag vilja söka på den. Alltså här uppe, här har vi en bra, ett bra utrymme för en sökflik tycker jag. Jag tycker att det är så vi gör så här. Här, det passar alldeles utmärkt. Tänk i den ruta här där det står sök. Och så ett litet så här förstoringsglas. Så kan man bara klicka där. Och så kan man börja skriva. Ja men ibland så vet man ju kanske en del av namnet på sadeln. Mm. Och då skulle allt annat så här bli i gråskala. Och sen så skulle vi säga att jag söker efter... Vi tar något som är lite färgglad. Men den här, den sticker ju ut väldigt mycket. Då skulle allt annat bli liksom i gråskala. Så som garderobsikonerna såg ut innan. Jag tror att de fortfarande ser ut så på... Om man spelar på mobil eller iPad eller någon annan surfplatta. Jag vet inte, jag spelar inte på mobil alls någonsin. Alltså mina händer fixar inte det. Jag kan inte sitta och hålla i telefon. Det är det handlar om. För jag får jätteont. Men jag tror att ikonerna fortfarande ser ut så där, för så såg de ju faktiskt ut förr i tiden på datorversionen också. Då fanns bara datorversionen så ja.
Men att allt annat liksom blev i gråskala eller något. Och att den här liksom verkligen, tada, här är jag. Jag hade använt den funktionen så ofta. För det är så många gånger som jag liksom tappar bort mina grejer. Och sen så vet jag inte, så här, alltså står jag och bara, ah, är det den eller den? Alltså så. Eller om man vill, vi säger att jag har tagit mitt hasselnötsbruna set. Alltså den, nej, är det den? Hasselnötsbruna dressyrsadel. Och sen så vill jag ha trendset som hör till. Om jag bara skulle liksom gå till mina trends och söka på hasselnötsbruna. Och så skulle det liksom så här, tada, här är jag. Det var inte ens rätt trends. Det kanske, nej, jo, det är trends. Men alltså jag tror att ni förstår vad jag menar, liksom att det skulle så här synas vilken det var som uppfyllde de sökkriterierna. Samma sak som i den globala shoppen. Jag hade velat kunna sortera efter färg här också. Så att liksom, om jag säger att jag trycker på blå så skulle mina blåa saker visas bara och det andra skulle liksom bli i. Det är så här när man kanske, jag känner att jag står här och jag vill göra en gullig röd outfit till min häst. I och för sig så är ju rött någonting som syns väldigt. Men alltså jag tänker att det bara skulle vara enklare. Om nu ser jag ju väldigt tydligt vilka schabrak som är röda. Men alltså jag tänker om man bara skulle så här ha, ja men kanske på sidan här, att det fanns som en bar här där det stod, ja men färgerna så som i globala hoppen, att man bara kunde klicka i här. Och sen samma sak med, jag skulle vilja kunna sortera efter stats med. Så att jag, vi säger att jag, jag tror inte att man kan göra det i globala shoppen, va? Nyast till äldst. Nej, det kan man inte. Men jag skulle vilja liksom att, vi säger att jag vill ha ett rött schabrak. Och jag vill att det ska vara tävlings, alltså jag vill att det ska ha 3 i snabbhet. Då skulle jag kunna sortera efter så här snabbhet, typ högst till lägst eller lägst till högst. Alltså så. För att lätt kunna hitta ett tävlingsbart rött schabrak i min garderob. Alltså jag hade älskattad en sån funktion. Min röst är inte riktigt helt okej efter jag var sjuk. Jag ber om ursäkt för skravlandet. Men jag skulle helt enkelt bara vilja kunna hitta lättare. Och jag skulle vilja ha större flikar. Alltså helst inte fler flikar. Utan bara mer plats i de befintliga flikarna. Sen hade jag velat göra om så att husdjuren inte satt här i garderoben. Utan jag hade typ velat att de skulle vara, alltså i ett av de här rummen. Tänk som ett litet så här, ja men tänk ett hunddagis fast med husdjur. Alltså tänk hur amazing att bara släppa ihop sina rockor och sina snömän och sina katter och sina grisar och grodor och allt möjligt annat vi har. Okej, de, vissa av dem går ju inte ens att ha på marken, de sitter ju bara i sadelväskan. Men alltså det här, vad ska det här vara liksom? Och sen att de har hängt de här jättegamla sadlarna. Alltså de här är så gamla. Samma sak med trendsen. Alltså de är ju, ja. Det är liksom, jag tycker det här, men jag vet inte. Alltså visst nostalgi och så, men det här representerar inte det som finns i spelet nu. Jag tror att det är väldigt få spelare som börjar spela nu och som bara, åh, den här sadeln. Jag tror att den här finns i Jarlaheim, om den inte är ifrån typ julen eller liknande. Det är bara att kolla på de spelarna som springer runt. Alltså de flesta har ju de här nyare modellerna och sadlarna. Antingen dressyr eller hopp eller västern. Jag pratar bara av det jag tycker att jag ser. Jag spelar på Airstar. Och där tycker jag inte att jag ser spelare så ofta. Det är kanske om de har en äldre häst. Och så finns det ju de här som vill vara lite mer nostalgiska, som gör äldre outfits liksom. Men det jag menar är att jag tycker inte att just det där representerar inte spelet i nuläget. Men jag hade älskat att ha, ja men som ett litet, ett djurrum typ. Istället för att de ska sitta här i garderoben, stackarna. Okej, kanske blommor, men alltså de hade kunnat stå på en hylla. Samma sak med de här gossedjuren och så, de hade kunnat stå på en hylla tillsammans. Sen vet jag inte, alltså det hade kanske inte varit så nice som fåglarna på flaxar runt och var helt vilda där inne. Men alltså jag tänker att man kanske skulle få välja då. Men varför ser du jättekonstig ut? Varför är den helt platt? Ser ni det här? Vad har hänt med ekorren? Alltså de här har ju varit, okej, okay. Alltså de här har ju varit buggade länge. Att de har varit pyttesmå. Och att de typ har varit så här, jag vet inte, de ser jättekonstiga ut.
Men alltså ser ni när den först här ploppar upp så blir den normalt stor och sen bara pop. Men den här såg ju jätteroligt för den ser helt platt och konstig ut. Alltså han ser helt skev ut. Vad är det som sker? Åh oh, nej, okej, den var typ lite obehaglig. Och sälarna också. Alltså det finns så många husdjur som jag tycker är jättesöta. Och till exempel grodorna och grisarna. Alltså det är sådana som inte får... Och sälarna. Men sådana som inte går att köpa hela tiden. Eller vissa kommer inte gå att köpa alls. Och vissa är liksom såhär, alltså, ja. Och sen är det så många som jag har fått ifrån uppdrag. Och så grejen är att vi har så många husdjur. Men jag skulle så gärna vilja att de men hade en liten plats där de kunde... Men jag vet inte, hänga. Där de kunde vara. Så ja, alltså jag vill liksom förbättra garderoben, att garderoben ska bli mer än bara en förvaringsplats. Alltså jag vill ha in lite nya funktioner i den här kökfunktionen och att man ska kunna sortera efter färg och stats och liknande. Sen hade det också varit riktigt nice om vi hade haft en, nu sa jag ju att jag inte vill ha extra flikar, men jag kanske vill ha inte en flik utan en funktion som skulle kunna finnas. Alltså vi har mycket plats här. Vi får plats med, här tänker jag vi får plats med sökfunktionen. Den kan vara här i hörnet. Och sen här på sidan då vill jag ha en extra liksom så här där det står där man kan sortera på färg och liknande. Men här tänker jag att vi ska ha ja, men typ en bild på typ någon, alltså det kan inte stå typ 1 2 3 här uppe. Och så skulle man kunna spara outfits. Tänk om jag slänger in min klubboutfit där, för då kan jag liksom. Men nu säger jag att jag vet inte hur jag ska förklara det här. Det är jättetydligt i mitt huvud, men sen när jag ska förklara så blir det liksom så här. Nu har jag ju en outfit här som jag har gjort. Och det här går väl tillbaka, alltså lite typ, jag spelar ju World of Warcraft en hel del och spelade det ganska lång tid när jag började spela Star Stable. Jag är fortfarande hos dig, jag ber om ursäkt för konstiga pauser. Men där kan man ju liksom transmoga. Så jag vet inte hur jag ska förklara det här. Och då kan du liksom, du sätter ihop som en stil. Typ en outfit-ish. Och sen så döper du den. Så jag kanske skulle döpa den här till, men jag vet inte, typ aprikosfälltävlan kanske, eller något sånt, vad som helst. Eller om jag bara vill döpa den till typ outfit 1. Och då liksom kan vi ha, här har vi lite plats. Då skulle man liksom kunna låsa den här. Alltså, eller att det här sparas tillsammans som en outfit. Det är och hästens utrustning då. Och sen så skulle man kunna klicka här på den outfit. Och så när man hovrar över så ser man vad man har döpt den till. Och sen när man klickar här då byts det automatiskt. Och det man hade på sig hamnar i väskan, tänker jag. Det är också en sån här grej. Jag hade velat kunna... jag tänkte säga kontroll A. Men nej, men markera allting i väskan. Eller flera saker i alla fall. Alltså vi säger att jag har av någon anledning 15 par handskar i min väska. Och jag vill ha in dem i garderoben. Istället för att liksom sitta och flytta så här. Så skulle jag bara kunna markera över. Hålla in. Alltså så här, och så bara dra över och sen flytta dem. Så att allt flyttades på samma gång. Det är en så här, så liten grej. Men jag tror ändå att det hade. Jag vet inte, underlättat en hel del. Det är nog typ det jag kan komma på nu. Alltså jag kan sitta här och babbla om såna här saker jättelänge. Bara komma på mer och mer saker. Samma sak med outfiten skulle jag vilja kunna spara till hästarna. Som vi tänker Telin här. Som har sin lilla pyjamas på sig. Som har sin blåa grimma och sina blåa benskydd. Eller benlindor. Då skulle jag vilja att hon kunde... Ja, men vi sparar den. Och så då hade jag kunnat döpa just den outfiten till Telin. Och så sparade sen i... Ja, men i garderoben på den här egna fliken där de låg tillsammans. Och sen men när jag klickar på den så hamnar det liksom i väskan eller på hästen eller så. Jag vet inte. Jag har inte finslimpat idén till 100%. Men jag tror att jag hade uppskattat en sån funktion. Sen är det det. Det kanske är så att jag bara, ja, men jag tror att alla vill ha det här. Och sen de som kollar på den här videon bara, nej, vad ska vi med det här till? Men det är någonting som hade underlättat alltså mitt spelande väldigt mycket i alla fall. Just att kunna spara outfits, kunna söka på saker, kunna hitta grejer snabbare. Och att kunna ha alla grejer jag vill ha tillsammans på en flik istället för att ha det runt spritt hur mycket som helst. Jag kommer ju att behöva städa min garderob för att alltså, jag är en person som tycker om att ha ordning.
Även om det här kanske är direkt, alltså det här säger ju direkta motsatsen. Men det är för att jag liksom inte haft plats riktigt. Men jag kommer att behöva sortera det här. Jag har bara inte haft motivation och ork just precis nu. Men sådär. Ja, det är det jag kan komma på att jag skulle vilja fixa i garderoben just nu. Så som jag hade velat ha det. Jag hade blivit överlycklig bara, alltså, bara över mer plats också. Det hade varit amazing. Jag hade blivit så så glad. Alltså grejen att jag hade kunnat tänka mig att betala Starcoins för att få mer utrymme i garderoben. Alltså så som vi kunde betala för att bygga ut våra hemstall. Hade de bara, ja, det kostar 1000 kronor nu. 1000 Starcoins per extra flik. Jag hade bara, här, ta alla mina Starcoins. Jag vill ha alla flikar, bara ge mig dem. Och sen så hade jag suttit här och varit så lycklig och bara sorterat och fixat och grejat. Och ja, jag hade varit så lycklig. Men ja, hur hade ni velat ändra i garderoben? Hade ni velat ha det jag pratar om eller vill ni ha något helt annat? Sen är ju hemstallet en helt annan grej. Alltså jag började tänka på allt jag skulle vilja ändra hemstallet. Men nu pratar vi enbart garderoben här. Vad tycker ni? Hur hade ni velat ändra? Ni får jättegärna berätta för mig. Men tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag och hej då!